Du kommer ifrån seger i premiären mot Hallsberg och ni tar ju ledningen två gånger och de kvitterar ett par gånger innan ni till slut vinner med 4-3. Vad säger du spelmässigt om matchen? Ja, jag tycker att det är ett litet ställningskrig. Jag tycker inte att vi kommer med den farten som vi önskar, samtidigt som Hallsberg styrde väldigt mycket i matchen och stundtals också väldigt bra. Det vart ju nerv i matchen när de reducerade tredje till 3-4 med 4 minuter kvar. Hur tycker du att ni taktiskt försvarade er de här sista minuterna av den tredje perioden? Nej, jag tycker väl att de har ju några chanser, men jag tycker inte att de skapar det där jättetrycket. Det tycker jag inte. Nu har ni haft några dagar här att träna sen Hallsbergsmatchen. Vad är det ni har mest gnuggat på? Nej, men det är detaljer i spelet som jag inte tycker fungerar riktigt som vi vill att det ska göra. Och jag och Stefan, vi vrider och vänder för att liksom hjälpa killarna och klara av det. Att vi vill nog släppa lite på handbromsen, tror jag. Har du funnit någon anledning att göra någon ändring i femmorna inför Fagersta-matchen? Det kan hända att det blir så. Betyder det någonting att Avesta har vunnit de tre senaste mötena mot Fagersta? Dels den här landskapsmatchen och de två playoff-matcherna i fjol? Nej, alltså nu är det ett nytt år och det är många nya spelare i båda trupperna. Så nej, vi startar med blank ark. Vad känner du kommer bli utmaningen emot Fagersta? Nej, det blir väl det fysiska spelet som Fagersta har. Så vi vill försöka att hålla ett bra tempo. Så det är medicinen för att stoppa deras fysiska spel, tempot? Ja, men vi vill få ner puckarna djup och få sätta press på dem. Det är väl... Det är väl det vi önskar. Sen är det inte säkert att vi kommer till att klara av det så, men det är där vi ska gå. Det är det vi kommer att göra under hela säsongen. Vi ska försöka åka så mycket skridskor som vi bara orkar. Och Fagersta, de har även en del snabba skridskåkare. Hur ska ni få stopp på de här snabba forwards i Fagersta? Nej, men våra val med puck blir väldigt viktiga. Att vi inte... Ja, förlora pucken på fel ställen i banan som gör att de får vända. Det blir nyckel. Och, ja. Vill ha jobb 60 meter. Det räcker inte bara att jobba några få skär i anfallszonen. Det är 60 meter som krävs. Och till sist, Jonas Nordgren. Är det något du vill säga till de som tittar på den här filmen? Nej, den där frågan ställde du med mig. Det ska du ha för. Nej, jag har inget mer att komma med. Tack.